Forssell, hade det här kunnat hända om alla i tingsrätten hade varit utbildade jurister? Det tror jag inte. Därför att jävsfrågorna är väldigt levande för våra yrkesdomare. Det är någonting som ständigt pågår, och jag skulle bedöma att det är uteslutet att en person som har domaryrket skulle sitta i en polisnämnd eller en polisstyrelse samtidigt som man dömer i brottmål. Så.